Så där, då har vi förberett att baka lite vanliga kolakakor. Och då tänkte jag att jag skulle göra det med en sån här sjätte sinnefunktion för kakor. Så att där har vi den symbolen. Och då behöver man inte förvärma ugnen och ha kakorna på fals 3. Och någonstans mellan 170 och 180 grader i 15-45 minuter. Får prova oss fram lite. Så det tänkte jag köra igång med nu. Så där startar ugnen. Funktionen för sjätte sinne. Väljer symbolen för kakor. Ställer in på 180 grader. Och börjar att testa med 15 minuter. Så där skjuter vi in kakorna som jag har satt på den här smidiga falsen. Kör vi. Så där, då var de klara. La på 5 minuter så totalt blev det 20 minuter. Så här blev resultatet. Ser bra ut. Ganska jämnt och fint. Det är snarare kanske kakdegen som inte är så jämn.